Vad tror du om, för det har ju, nu förändras ju våra arbetsplatser obönhörligt av corona. Många sitter ju hemma och jobbar, många kommer fortsätta jobba hemifrån i alla fall till viss del. Det är ju vad de flesta tror. Och en diskussion som funnits är ju, men hur lockar vi tillbaka folk till arbetsplatserna? Vi pratade om det när du kom in här, att det är så mycket man saknar. Man saknar sina kollegor, man saknar att gå och hämta kaffe i den fantastiska kaffebryggaren. Men det kommer ju ändå vara vissa som tycker att nej, det är fasen skönt hemma. Varför ska jag gå dit? Vad tror du om framtidens arbetsplats? Hur kommer de se ut och hur får vi anställda att faktiskt tycka att det är roligare och bättre att vara på kontoret ibland än hemma? Ja, jag vet inte om svaret blir någon slags mix av vad jag tror och vad jag hoppas på. Jag tror jag har ändrat uppfattning ganska mycket under det här året. Men jag skulle kunna tänka mig att vi kommer att gå in i någon slags läge där liksom dels den här acceptansen för att jobba hemma är ju såklart mycket högre och mycket större. Det är ju inte riktigt samma sak längre kring att det är bara på jobbet man kan göra ett jobb. Liksom. Det har ju bevisat sig i alla fall. Jag tror att mekanismerna i oss människor i det här att vara en del utav ett sammanhang och få ta vissa möten och samtal liksom fysiskt där man kan se den andra personen på riktigt in i ögonen och läsa av liksom hela stämningen. Det kommer liksom overrida det här, i alla fall när man driver ett bolag som vårat. Liksom. Sen finns det säkert mer konsultbaserade bolag som har andra liksom förutsättningar i hur det bolaget och hela affärsidén liksom är struckad. Men för vår del så tror jag ändå att så här, det kommer nog göra att människor liksom kommer att välja att vara inne då och då. Och det var kanske där det blir liksom den här tråkiga HR-grejen då, att vad ska vi sätta för policy kring det här då? För det jag tror är ändå att man någonstans måste kanske då bestämma sig att då kör vi de här dagarna tillsammans för att det inte ska bli för liksom splittrat och fragmenterat och sådär. Men det här med att liksom, jag skulle kunna tänka mig att liksom på tjänstemannaroller så blir det nog någonstans här, man är inne 2 dagar i veckan så jobbar man hemifrån 3 dagar i veckan. Och då är det vissa typer av möten som man inser att det här är bättre att vi tar liksom på plats tillsammans. Jag skulle ju vilja se, liksom, jag är mycket för liksom sharing is caring, där att någonstans dela med sig och bli smartare tillsammans. Och det blir man inte bara inom bolag. Så min dröm är väl någonstans att så här, lite hubbar i addition till liksom, vi har kontoret, vi har vår hemmamiljö och sen någon dag i veckan så kanske jag går till Enskede-hubben och så råkar det finnas, vilket det faktiskt också gör, massa superduktiga HR-människor. Och så kan man utbyta lite idéer och tankar och bli lite smartare där med vissa uppgifter liksom. Men det är väl kanske mer en dröm. Ja, men det var en bra dröm. Det kan jag verkligen känna är något attraktivt. Eller så får jag höra att Sollentuna-hubben är bättre, kan jag åka dit och jobba där. Men, Ja, men i alla fall inputen, det som vi tidigare kanske fick i liksom nätverksträffar hit och dit, men att göra det mer igen, så här, inte till bara någonting som är ett kort nedslag, utan som blir en del utav vardagen och sättet att jobba.